Teorin om att cannabis skulle vara en inkörsport till tyngre droger bygger på någon slags uppfattning om att det finns alkohol och sen finns det droger. Och alkohol är en sak, men droger är en helt annan. De är farliga och precis samma skit hela bunten. Det enda som skiljer dem åt är styrkan. Det är uppfattningen som de här människorna har. De ser droger utifrån ett trappstegsperspektiv, där cannabis är längst ner och heroin är längst upp. Och när man tröttnat på cannabis och vill ha något starkare så tar man till slut heroin. Egentligen kan man säga att de ser alla droger som heroin, bara att det kommer i svagare doser och starkare doser. Det är så de ser på allting som inte är alkohol. Det mest absurda med gateway-teorin är att den inte ens tar hänsyn till vad det är den handlar om, vilket är droger och deras funktion. Hur skulle cannabis möjligtvis kunna vara en inkörsport till andra droger när ruset du får av cannabis inte är ett dugg likt ruset du får av LSD eller kokain eller heroin? Hur hade de föreställt sig att en brassrökare tänker egentligen? Den här jointen är jättenice. Man blir glad, man blir lugn, allting blir kul och det hjälper mig verkligen att sova om nätterna. Men nu har jag tröttnat på det. Nu vill jag ha ett helt annat rus istället. Jag vill uppleva någonting helt annat. Jag ska snorta tjack och så ska jag bli aggressiv och energisk. Jag vill inte sova på en hel vecka! Det är som att säga att ifall man gillar att knulla människofitta så kommer man förr eller senare börja knulla getfitta och hästfitta och isbjörnsfitta. Man vill bara ha tyngre och tyngre fitta hela tiden. Man bryr sig inte om vad det är för slags fitta man knullar. Man vill bara ta det till onödiga extremer eftersom man ens gillar någon form av fitta till att börja med. Samlag är en inkörsport till sexuella avvikelser. Man har liksom inga personliga preferenser när det kommer till vad det är man vill uppleva. Man är bara något slags fittmonster som knullar all fitta i sin väg oavsett art. För att fittan gjorde dig till ett monster när du knullade den. Det fanns liksom inte någonting i din hjärna redan från början som gjorde att du vill fly verkligheten genom att knulla vilda djur. Nej då. Låt oss skylla på substansen. Fittsubstansen. All vulgär satir åt sidan. Poängen jag vill göra här är att de här människorna förstår inte att droger faktiskt har annorlunda rus och effekter. Och om man gillar vad cannabis har att erbjuda, då håller man sig till cannabis. Tyngre droger innebär inte att man får mer av det man får med cannabis. Det innebär att man får något helt annat. Och om man vill ha något helt annat än cannabis så var man inställd på att eventuellt prova något helt annat till att börja med. Cannabis hade aldrig varit tillräckligt i längden för den personen. Och de tog det bara för att det råkade finnas i närheten. Så nej, det är inte logiskt försvarbart att skylla missbruk av tunga droger på cannabis. Cannabis bär inte ansvaret för brukarens personlighet, genetik och livshistoria. Och det är det som spelar störst roll när det kommer till missbruk av tunga droger. Inte vilken substans personen valde att fly sina problem med först. Gateway-teorin grundar sig även i någon slags idé om att alla som tar droger gör det för att de mår dåligt och har problem och måste fly verkligheten. Och att det är därför de tar tyngre och tyngre substanser hela tiden. Det är en väldigt onyanserad syn på droger överlag. De här människorna förstår inte att man faktiskt kan ta droger för att man vill utforska. Eller bara för att man vill ha kul, som när man dricker alkohol. Det finns så många människor med en historia att berätta i stil med att min kompis, han började röka cannabis. Men sen så slutade det med att han satt och sköt heroin och rökte tjack också. Fy fan. Han grävde ner sig riktigt ordentligt i det där drogträsket. Cannabis leder bara till skit. Han förstörde hela sitt liv på grund av cannabis. Det är helt ofattbart att ingenstans i hela den där processen så tänker de här människorna tanken att fast i och för sig, det kanske inte har med cannabis att göra. Det kanske beror på att min kompis är en total jävla pundare.
Det kanske har med hans personlighet och hans individuella tendenser att göra. Det kanske även har med hans omgivning att göra. I och för sig så blev han våldtagen i röven av sin pappa regelbundet. Men jag tror inte att någon kan börja missbruka droger för att de har personliga problem. Nej, det händer bara inte. Cannabis är djävulens verk. Det är som ringen i Sagan om ringen. Det bara förstör. Korrelation är inte orsak. Att påstå att cannabis får människor att börja ta helt annorlunda tyngre droger är som att påstå att porr får människor att begå våldtäkt. För de som våldtar kollar ju på porr ibland. Det finns ett samband! Totalt ovetenskapligt tänkande. En ytlig observation är inte tillräckligt för att bevisa en teori som fakta. Det är klart som fan att det finns ett samband. Om man har en missbrukarpersonlighet som gör att man är mer eller mindre genetiskt benägen att vilja fly verkligheten lite mer än alla andra, då är det klart att man kommer att få åt sig allting som funkar. Det säger inte någonting om en av de flera droger som du använder. Det säger bara någonting om dig som människa. Det är det som är så jävla tröttsamt med de som förespråkar den här gateway-teorin. Det är oftast människor som antingen är pundare som inte vill ta en hård titt på sig själva och erkänna att deras val i livet faktiskt har mer att göra med deras egna biologi och inte cannabis. Eller så är det människor som har växt upp med familjemedlemmar eller polare som är missbrukare. Och det har gjort dem så traumatiserade så att de nu är på något slags Batman-mission mot alla former av droger. De har ingen förmåga till nyanstänkande för de har troligtvis aldrig umgåtts med människor som klarar av att röka cannabis och bara cannabis. Och ifall de har gjort det så tänker de ändå hålla fast vid att ja, men alla blir inte påverkade likadant, så cannabis är visst en inkörsport. För vissa. Inte alla, men vissa. Ja, men då håller ju inte teorin. Om den bara går att applicera på vissa människor, men absolut inte andra, så är det helt fel att säga att cannabis skulle vara en inkörsport. Som om det skulle vara någon slags inneboende egenskap hos självaste drogen som drabbar alla som använder den. Så är inte fallet, och det handlar inte om drogen. Det handlar om individen som använder drogen. Därför borde inte drogen vara olaglig. Det finns hur många människor som helst som klarar av att hantera cannabis. Och de borde få njuta av allt det har att erbjuda. Och de som inte klarar av det, de som inte kan hantera cannabis, för att de är pundare som har blivit hooked på precis vad som helst i vilket fall, de borde få bättre stöd än vad de får i dagens skamfyllda drogvård. Så det minsta vi kan göra för dem är i alla fall att avkriminalisera det. Det mesta jag ser i Sveriges narkotikadebatt är onyanserade känsloargument. Antingen är folk rädda för att deras nära och kära på något magiskt sätt ska bli pundare, eller så är de ledsna för att deras nära och kära har varit pundare. Det absolut värsta med den här gateway-myten är att det inte finns något vetenskapligt bevis som stödjer den. Tvärtom. Den har blivit motbevisad gång på gång av seriösa forskare och akademiker. 2007 gjordes en undersökning av Substance Abuse and Mental Health Services Administration som visade att mer än 100 miljoner amerikaner hade testat cannabis. 14,4 miljoner anses vara regelbundna brukare. Och ändå så är det bara 2 miljoner brukare av kokain och 153 000 brukare av heroin. En uppföljningsstudie som gjordes 2013 visar liknande resultat. Siffrorna gör sanningen uppenbar. Om cannabis leder till tyngre droger, varför är inte siffrorna för kokain- och heroinbrukare ens i närheten av siffrorna för cannabisbrukare? Faktum är att de flesta som röker cannabis använder inte tyngre droger och de har ingen lust att göra det heller. Och den här myten om inkörsporten är direkt skadlig ifall man vill hjälpa människor som löper risk för drogmissbruk. Att fokusera på den självaste drogen istället för viktigare faktorer som formar en människas beteende är rent av skadligt.
och hindrar etablerandet av en ansvarsfull narkotikapolitik.